Ja, det måste jag göra! Jag får lära att stämma när jag kom till den här kameran. Så är det. Nej, det är dåligt. Jag skiter det här. Filma är lite random nu. Vad fan har du filmat hela tiden? Ja. Jävla. Hallå, ni ska se så här oberörda ut. Det är en dokumentär. Ja, det är dokumentär det här. Så här ser jag jämt ut. Ja, det är lite som den här. Så sur kruster. Jag bara, jag hatar allting. Och så har vi Sex Pistols bakgrunden också. Oj, ja. Surkruster, och så har vi Sex Pistols bakgrunden. Jag hade ju inte en lätt barndom då. Får jag också med? Då, Ja, Victor, skrut narkoman, narkoman. Får jag också med på en hörna där? Jag var minijurist, ja. Det var, alltså det var inte en lätt barndom. Farsan slog oss. Ja, och bro, min blöjor. Bro, min lyssnar på en medusa. Nej, men han bor inte ens här. Nej. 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 Vad gör du här? Nej. Han kan supa. Ja, det är dörren stängd. Åh. Bra. Åh, inga hållt. Det är brorsan grejen. Du får inte höra. Ja, just det. Nej, det är krus. Du får inte hänga med. Nej. Det var ju inte varje dag vi hade mat på bordet. Nej, nej, det var inte det. Vi gjorde råttor och land. Ja, det var ju ibland vi fick kunna göra. Och kottar. Ja. Jo. Ja, jag gjorde mitt team.